Helena Damanesta, du har just handlet en virusløn til beste utgave, Jens Marne Hansen. Hvert merker dette for førjer at vi har et så produktivt tonelagerliv i førjen? Ja, jeg halte det mest øyla nek. Altså, jeg har nek til at okkara tonelagere på okkon eisne utanfor førjer, og det selv ser en stor vinninger. Jeg halte for det første at okkara tonelagere omvettelige donalige. Her var eisne nekka bjå på, som ikke det samme som alle andre har bjå på. Och det är alltid viktigt att hålla fast om att vi röjna att utveckla okkara egna sound som det säger vi tonlagarna och inte bara göra alltså vad ska man säga kopiera det som hinner göra så att det isen har så in rätt till släkt det. Så ta först ska tonlagarna vi har till salen och samhället till allt att säga. Hur snack measure to till att ta ut kommer utomlands vad känner folk till för tonlagarna känner det väl några till det eller det bara höflöder? Nej, det vet jag inte. Jag halte till att nökernön här var sli i jöknon. Alltså Tait och Lassen och Iver Postet här var helt avgör sli i jöknon. Det är nek som känner tejpa i növne. Jag halte eisen till bölkar som av Tuir avgörst ankända bölkar. Alltså vi kanske inte akkurat vita vad händer ärastanden i Danmark. Och är nog så samfört om att det händer rättligen nekv alla möjliga ärastanden än just i Danmark. Kanske har vi troplast vi att få jöknobrotts i akkurat i Danmark. Men skilja lärarna i Tyskland, Belgien, Frankrike. Här först tonlager nekv mera väl domter än vi kanske ge vårt färd till dagligt. Så det är avgörs näka som är färdigt att arbeta vi och slå av för att detta kan bliva okkara brand ut i värld. Det är just detta vid de politiska vinklen kvärt gera till politiker för att stola upp under ett visst tonlagerliv och hjälpa dem utom landet och Jag hade vi gjort allt för lite. Och jag hade vi borde gjort månader mera och jag kan inte akkurat säga hur uppskriften är det. Men jag vill röna lite orske i att finna att det är ju samstörvande berg här i förrjön. Vi tar aktörer som har näka att bjöa på rent organisatoriskt. Och så finns det eisne att vi lägger oss kunna jäma kvar för att vi färre ångstes alltså i allmänna öron att vi så brukar okkara listafolk eisne och inte minst okkara tonlagare och här har alltid ett dömes att det är löje att vi så många år har varit att man överste paddeln eller vad ska man säga framsynning av vattnen i fotbollte och allikevel har kanske då så mycket illa att brukt han paddeln till att sält följer vi är matar än bara fotbollsarna. Så här må vi lära oss att samskipa tilltösna bättre, samskipa omboarna och är vanligt att vi för att lära oss det. Vad är det en uppskrift på hur som mest kan få oss på sjön? Ja, så min uppskrift är att ta man för det alltså så har man ett koffertstandande som man tänker vissar och här är allt här som är nejot. Alltså man ser hur så japaneser och andra så det kommer inte till en enasta fond här som andra länder omboj utan att det här var ett helt koncept som det ställer upp när vi heter vid omboj och land lukar mycket kvar vid det och när vi färdas det. Är du börja att färdas vi en slugon koffert? Ja, vi inte törst ända. Jag har inte färdas så det men vi då tar som det och jag vill pröva att ta samstöd upp vid de som de landstorsfolken som här var så med ökne. Här är utanriksraj och vinnermalaraj och så framvis och vet om vi skulle göra jag sa det jag vet inte vad man kan kalla det ett tonlagerbrand för förr. Tack för det.